Vi har i ledningen nummer 6 Grasso Kanje. Här kommer nummer 5 Silver Bullet Laveco utmana på utsidan. Invändigt är det alltjämt grepp för nummer 6 Grasso Kanjes. Här kommer nummer 5 Silver Bullet Laveco, men Hans Grebas nummer 6 Grasso Kanje. För 10 Quantum Donado på väg mot ledningen nummer 3 Rebel Yell Face. Där finns invändigt 2 Marions Filur. Laddas jag också nummer 5 Silver Bullet Lavec. I spåren hänger favoriten nummer 6 Grasso Kanje. Men det är nummer 3 Rebel Yell Face i ledningen, får i ryggen nummer 5 Silver Bullet Lavec. Kom upp till den första kvartsmilsnoteringen på 1.08,3. Utvändigt finns favoriten nummer 6 Grasso Kanje. Där har vi som 4 nummer 2 Marions Filur. Som 5 nummer 1 K.A. Daisy. Utvändigt där 4 Alvena U2. Följs av 9 Man of Peace, 12 Flynn Rider. Lucka till 11 Bourbon du Nord och nummer 7 Tom Sikoga som har galopperat. Diskvalificerad nummer 7, Tom C. Kuger, Niklas Robertsson. Andra kvartsmissnoteringen på 10,7. Vi har i ledningen nummer 3 Rebel Yell Face. Har utvändigt tryck av favoriten 6 Grasso Kanje. Där finns i rygg på ledaren nummer 5 Silver Bullet Lavec. Som 4 har vi nummer 2 Marions Filur. Stor lucka ner till de övriga. Då är det ledarskifte. Det är nummer 6 Grasso Kanje som har tagit hand om ledningen. Har på utsidan nu nummer 5 Silver Bullet Lavec. De här två hästarna en bra bit före de övriga. Som 3 alltjämt nummer 3 Rebel Yell Face. Men vi har i ledningen nummer 6 Grasso Kanje. Här kommer nummer 5 Silver Bullet Lavec och utmanar på utsidan. Invändigt är det alltjämt grepp för nummer 6 Grasso Kanjes. Här kommer nummer 5 Silver Bullet Lavec, men Hans Grebas nummer 6 Grasso Kanje.